Hej Johan. Ja, hej Johan. Vi har fått reda på att du har blivit avstängd från din skola eftersom du har hittat massor med porrprogram i din dator. Då undrar vi hur du ställer dig till det och om du lyssnar. Hej då. Du gjorde det. Då säger man hej då och sen lägger man på. Ja, det är Marianne. Ja, hej Marianne. Jag skulle vilja prata lite om din son nu. Vad är det nu? Din son. Ja. Vem är det som pratar i bakgrunden? Vad är det frågan om här nu? Ja, hej gumman. Jo, det är så här att din son var otrevlig mot mig alldeles nyss och bara sa nej, nej, hålla på. Och det tycker vi är väldigt otrevligt och jag tycker att man ska bete sig på det sättet. Ja, helt rätt, helt rätt. Är det helt rätt att göra så? Du är en jävligt dålig morsa då? Kan du vara tyst att jag pratar här i telefonen? Kan du uppfostra dina barn lite bättre i fortsättningen? Ja, det tänker jag göra också. För jag tycker så här, om man tar del av en tjänst och lyssnar på en tjänst, då tycker inte jag att man ska vara otrevlig mot dem sen efteråt. Då tycker jag att man ska visa lite uppskattning, om du vet vad det ordet är, uppskattning. Ja, ja, men det är inte jag som har ringt dig. Nej, det var din... Det var nog jag din... vet, Det var din son som la på luren bara, vet du. Ja, men jag pratar med honom, så det ska inte upprepas igen. Perfekt. Och ha en trevlig kväll och slicka på din son. Är du rent snurrig? Ja. Jag vet ju inte vad du gör med din son. Men det är upp till dig. Är du inne på Lunarstormer där? Ja, jag brukar vara inne där ofta och jag letar efter barn som vill vara med i en porrfilm. Du är ju sjuk människa. Jag vill ju det. Hallå? Åt helvete, ring inte hit på en gång till, för då ringer jag polisen på er. Det är Leif GW Persson här, jag är polis. Jag tror inte du har så mycket att säga till om saker. Du drar åt helvete, ring inte hit här på detta telefon, men vi ringer jävla polisen. Ja, det är nog mer ring inte hit här mer. Det är nog mer att man inte ringer vidare. Hallå, ja. Hallå? Hallå? Ja, men hej sura kärring som ringde förra söndagen. Vadå förra söndagen? Hej sura kärring. Hur står det till? Hej sura kärring, vi ringde förra söndagen. Minns du inte oss? Kommer du ihåg mig? Nej, dra åt helvete. Att vi ringde till dig förra söndagen. Va? Att vi ringde till dig förra söndagen, att du är en surkärring, jävla kärringjävel. Jävla bockajävel, dra åt helvete. Äckelokärring. Ring inte detta telefonnummer en gång till, för att jävla ringa polisen på dig, din jävla bockajävel.